Is it not a dress rehearsal? This is our performance. Två kvinnor mördade med ett års mellanrum, styckade, uppsatta, mitt på Öresundsbron. Pelle Anker, dansk medborgare. Anmäld saknad i Köpenhamn igår av Nathalie Anker. Lena, you okay? Estem les dues soles? Tancada, sí. Sola amb la mòmia. Twinkle, twinkle, little spy.